så var denna kunskapsroll som heter Klart man hänger med. Och i veckan var ju rockveteranerna Rolling Stones på Sverigebesök. Som vanligt med legenden Keith Richards stapplande runt med sin gitarr. Och på tal om två smala pinnar, mår lite risigt och luktar död fisk, ska vi ta reda på vad rött kan om Japan. Vad heter sushi utan ris på japanska? Sushi utan ris! Nej. Nej. Sashimi. Vad säger du om jag säger Hello Kitty? Sådan heter jag. Okej, ni är lika på håll. En populär japansk figur. Vad är big in Japan? Så här mycket. Det är en låt med alfa vind. Vad är kendo? Lätt att vinna. Japanskan. Den varianten. Nej. Det är kampsport med svärdattrapper. Om jag säger stora ögon, liten hake och i princip obefintlig näsa, vad säger du då? Michael Jackson. Mangafigurer. Vad ägnade sig en samuraj åt? Lite samurajtan-tajtan. Att kriga i det feodala Japan till och med. Vad kallas det om du jobbar ihjäl där i Japan? Deltid. Karoshi. Vad tänker du på om jag säger talet 6582? Det är din portkod och jag är inte intresserad av det. Antalet öar i Japan. Ni får faktiskt inga rätt. Tack i alla fall.